9 på morgonen. Under en bro. Stadshuset bakom träden och centralstationen in till vänster. Tänkte testa lite grann här. Se om de står här in under i skuggan. Vi kör lite grann bara rakt av här. Jag har ingen aning om vad det här stället heter. Den här kanalen eller någonting, va? Så är det någon som har lite mer koll, kan gärna skriva in det. Kul att veta. Jag kan ju kolla upp det sen och skriva i rubriken också. Men just för tillfället så har jag noll koll här. Mer än att vi är i centrala Stockholm. Det är alltid där de första kasterna när man inte har fiskat här någon gång. Så man vet inte vad som ligger här nere. Alltså det kan ju vara rör och ledningar och grejer. Vi är inne i en storstad ändå, va. Det kommer ett hus här. Jag tänkte jag skulle fortsätta bortåt här. Jag vet inte om man kan komma över på andra sidan. Jag ser därifrån och neråt mot stadshuset. Det är väldigt mycket näckrosor och bröte, va. Men man kan väl kasta emellan dem och så. Känner jag mig själv så kommer jag väl sätta ett och annat drag i de näckrosorna. Men det får man väl försöka undvika då. Men jag tänkte inte gå där mot centralen, utan jag tänker gå bort här. Får vi se om det är någon lite mindre bro. Jag ser ju att det är en småbåtshamn här. Ingen aning vad det här området heter. Men ni som vet, ni vet, och vi andra, vi får njuta av det goda vädret och hoppas på att nappa lite granna. Kanske stå en och annan borre här. Fast jag har inte sett ett enda vak. Klockan är 9 på morgonen, men alltså det verkar helt dött faktiskt. Och hittills de här dagarna som jag har varit i Stockholm, så jag har inte sett en enda fiskare ute. Det kanske är fel tid, eller jag är ute fel tid, fel ställe och sådana grejer, säkert. Men jag är ju där jag är, så att jag har dålig koll på. Men det är ju vatten i alla fall. Så visst finns det fisk, det gör det säkert. Jag har koll på, det är rätt många, jag gick förbi här igår ju, och det är rätt mycket båtar här och fritidsbåtar och grejer fram igenom på dagen, så att, och kanoter och grejer, va. Så det får man ha koll på, känner jag. Vi ger det här stället 10 minuter. Fem minuter kanske är bättre. 10 minuter, man hinner med rätt många kast alltså.
Vi går bortåt där och kollar. Det verkar finnas en grusgång här, va, längs med. Det ser ut som att det är en bro som börjar där borta och som leder över. Inte för att jag måste gå över, men jag tänkte ta den sidan på andra sidan där tillbaka, va. Under träden här. Kör några kast här. Här vet man ju garanterat inte. Här kan det ju ligga stora grenverk under och fastna i. Jag har ingen aning. Vi kör några kast här. Står de där under och är sugna, så serverar jag dem en god frukost här till dem. Ingen verkar vara sugen på detta just nu i alla fall. En liten brygga runt här. Här kan vi stå lite, va? Sallad.
Så där. Tror vi har gett det här några minuter i alla fall. Där har vi någonting här borta. En liten bro över en gångbro, va? Och sen så öppnar det sig upp så det blir någon slags fjärd eller någonting. Här kan vi kasta lite ut. Emellan här. Nej, fan, jag vågar inte det. De går ner rätt högt eller lågt där. Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte sätta den i trädkronan där alltså. I fall. Och får man stå med det joxet sen. Man ska undvikas. Man ska känna sina begränsningar. En jäkla bra fördel också. Här är också ett bra utkast egentligen. En hel del näckrosor, men vi har en liten sittplats brygga här. Här kan vi dra lite. Men här borta menar jag. Kommer man inte längre här eller? Blekeholms Blekeholmsbron. Ja, vi ska läsa på den sen. Så det är bar och biljard och shuffleboard nere i hörnet där. Det är ett jävla skumt område. Alltså ligger på. Det känns som att det är baksidan av någonting här tidigare. Men där borta, under den bron där. Under gångbron. Men sen öppnar det ju upp sig här borta. Frågan är om man kan fortsätta på andra sidan och gå bortåt istället för att gå tillbaka. Där tror jag vi har kanske någonting. Vi testar några kast här. Bara rakt ut, random. Kolla så att det inte kommer någon båt bara. Jaha, det är en träningsanläggning här. Okej, okay, street gym eller typ. Men vad står det då? Blekholms terrassens utegym. Okej. Okay. Ja, det säger, det är inget känt
känt ställe. Inget som jag känner igen. Men det säger ju inte mycket. För jag... Där har vi någonting. Får inte ankra här i alla fall. Vi går bortåt och kollar här. Det är broar och bropelare och grejer. Lite överallt. Se om man kommer ner där.
kanske varit bättre att gått över på andra sidan. Faktiskt. Över den bron där. Jag kan kolla. Här kan man ju stå och ta några kast under här, va? Kastytor här runt bakom.
komma upp här också. Det fanns faktiskt en igenvuxen trappa där. Nej, kolla längre fram här. Bara för att se om det blir det öppnar upp sig lite grann här borta. Här är det perfekt att stå också och kasta emellan här under. Se ifall det kommer någon, vad heter det, som står under broarna här och tar skydd eller någonting. Stora betongfundament som bropelarna vilar på. Kasta här emellan, kasta ut här lite grann. Där vi är fortfarande ju, centralstationen, bakom va? Här, ja, Blekeholmstunneln. Så det måste det vara, kan det vara Blekeholm här då? Blekeholm, ja. Ja, ja men det är ju centralstationen. Så att, det har ju inte gått så långt. Vi började nere vid stadshuset va? Gått rakt upp här. Ja, men ge detta några kast, sen gå deep bort i hörnet, kasta, försöka emellan vid betongen där va, eller bara rakt ut. Men söka av det här stället lite.
blåser rätt bra här så att jag står och håller lite om stativet. Det får man väl tänka sig som man är ute på sjön eller någonting, eller så, som ett skär som går ner eller ett berg som går ner, va? Se om jag kan undvika att kasta upp på vägen. Börja lite försiktigt. Jag tror det ska finnas gös här med. Står de på botten så har de någonting att jaga nu. Men det vore nog för mycket att begära. Står något om Kungsholmen på den fasaden där borta. Så det är väl Kungsholmen på andra sidan då.
En rätt skön kontrast när man kollar rakt ut här över vattnet. Båtarna där borta, träden och så. Tittar man in bakom ryggen 10 meter. Nu kommer vi inte längre här i alla fall. Nu tog det stopp. Har vi gått ifrån nära stadshuset och hit. Det var ju en lättillgänglig bro där borta. Man kunde gå över till andra sidan. Kan ju köra på det. Här står en stol i alla fall. Det är ju på något sätt ett livstecken att någon har ju placerat den där av en eller annan anledning. Brukar det sitta någon snubbe och meta kanske eller kasta eller ja, det vågar inte jag svara på. Men jag tänker här emellan, det är lite näckrosor. Vi ska jigga lite grann där. Se om de står här någonting. Står de på botten nu, så nu är den på botten. Så låter jag den veppa framåt lite. Borde de inte undgå att se den i alla fall. Verkar helt dött.
händer ingenting. Tror någonting var på där. Det dunkar till på 2 gånger. Nej, det var botten. Ja, okej. Ja, någonting var ju det då. Jag kände det. Jag tyckte det var på nedåtgång. På nedgången. Ah, tappade jag. Tappade jag linan på utkastet. Så det är. Två dagar. Varit ute igår och idag och sett fisk. Men inte fått upp någonting. Ja, men det är som vanligt. För mig då. I regel. Regel är det så. Att man får stå och nöta. Fruktansvärt mycket tycker jag. För att få upp någonting. Men grejen är den att.
bara kunna ta med sig ut på stan i Borås eller var du än är. Bara bära på ett lätt spö. Men så det räcker för mig. Det är den här morgonen och alla andra morgnar eller vad man nu är ute på kvällar är så himla goa. Så att, men det har jag sagt innan att det är väl det att man har lärt sig det här med att i och med att man inte brukar få så mycket så får man liksom känna att tiden ute är värd så mycket. Strunt samma. Jag har några dagar kvar här i Stockholm men jag vet att jag kommer inte kunna hinna och fiska någon mera. Utan det var det som var från mig. Och vad gäller fisket i alla fall i Stockholm så syns vi hemma i Borås sen. Ha det gött allihopa.